Vill du också lära dig att fotografera och filma under vatten? Jag har jobbat med fotografi och film under vattnet i många, många år. Och jag ska lära dig alla tricks jag kan. Det är lätt att köpa på sig för mycket grejer när man kommer till fotografering och filmande. Det har jag gjort flera gånger. Jag började med en Eva Marin-påse som jag tog den här bilden med faktiskt. Sen köpte jag ett dyrt undervattenshus till min vanliga kamera och den fungerar fint den också. Men det fina med de nya kamerorna är att de har så himla fin packning och sådär. Så att de går faktiskt att fotografera med både över vatten och under vatten. Både i pool som här, men också i havet. Nu ska det bli riktigt spännande att se hur det där blev. Hur blev det där? Va? Det blev inte ett skit. Den funkar inte. Jag fattar ingenting. Den är ju helt död nu.